Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kirby Sims och nästa avsnitt av Let's Play Paradisö som tar vidare förra avsnittet slutade. Navaja har hittat en snäcka. Trevligt, trevligt. Kan fortsätta finkamma stranden. Hon börjar bygga ett sandslott, hon ser ut som. Hon ska jobba lite grann, Amelia, och jag tänkte att hon också ska få gå in i grottan, för det är en del av hennes livsambition. Utforska strandgrottan. Det har hon gjort många gånger, så att vi får se om man hittar någonting nytt som inte redan har sett. Och sen vill hon också upptäcka en nedgrävd skatt. Och jag vet inte, alltså... Det känns inte heller som ett särskilt svåruppnått mål, men vi får se. Navaj kan också fortsätta prata lite grann med familjen här. Jag hittat lite snäckskal och sånt. Oj, vilken lila. De här två tror jag att de har redan, så de kan vi sälja. Men den vill jag behålla i hennes katalog, så får vi se senare när de kommer hem om de har den redan eller om jag ska behålla den. Och sen kanske det kan vara läge att snorkla tillsammans med familjen. Så hon kan snorkla lite grann med Axel. En samling med snäckor. Under vandringen genom öns grotta fick Amelia syn på en stor hög med bråte och snäckskal. Hon började genast rota igenom högen i jakt på den perfekta souveniren från sin utflykt. Men en skarp smärta satte stopp för skattjakten. Dinglande från hennes hand hängde en stor krabba som hade gjort högen med bråte till sitt hem. Och den höll Amelias finger i ett hårt grepp. Efter flera försök och ett antal tårar lyckades Amelia få bort det förnärmade skaldjuret från sitt pris och ge sig av innan krabban hittade något nytt att nypa sig fast i. Nej, hon fick inte med sig någonting därifrån. Men nu har hon utforskat strandgrottan i alla fall. Vi kan väl göra det igen också. Och sen ska man ta lite foton av Moa Pelam. Så det ska hon få göra. Så får vi helt enkelt se vad vi kan hitta på här. Vi ska ta foto här också. Och finkamma efter snäckskal. Hon har ont nu efter att ha blivit nypt. Nypt vid snatteri. Jaha, ja. Man får inte ta saker hur som helst, inte. Fair enough. Hon hänger här. Hon är sugen på att slöa på utrigga kanoten, verkar det som. Men jag vill gärna att hon ska snorkla istället. Gammalt vrak. Det tror jag att vi har varit med om förut. Så det är inget nytt. Kolla! Solarens ögon, ja, den är bara värd 90 simdaler. Typiskt. Jaha, har hon, okej. Hon har redan uppnått nästa ambitionsnivå då, eller? Nu är nästa mål att slumra till när du slappar i en vilstol eller flytande vilstol, okej. Det ska vi också kunna fixa i det här avsnittet, tror jag. Här går rundan. Hon är verkligen på väg till den där kanoten, så hon ska få göra det utan att jag håller på att försöka avbryta henne. Och resten av familjen, de bara hänger här ute vid bojen. Hon sitter och sover här på båten nu. Hon kan väl segla runt lite grann på den. Ser skönt ut, tycker jag. Hejdå! Amelia är här någonstans, där är hon. Jag tänkte att hon skulle undersöka havsbotten lite grann här ute vid bojen. Som är här ute. Så Amelia ska få ta ett foto till. Jag lyckas inte undersöka naturlivet nu heller. As usual. Men oj, 728 simdaler på att göra det. Och Navaj har redan dragit hem i förväg. Jag tror att familjen har dragit också eftersom det har blivit ganska sent. Så Amelia kommer efter här. Toalett. Prata om att två badrum numera. Så man kan gå till varsin
Och reparatören har inte varit här. Jo, nu kom han. Verkar som att simmarna behöver verkligen vara hemma för att reparatören ska fixa det de ska. De behöver också äta. Alla är trötta och hungriga efter en hel dag på stranden. Så vi tar lite rester här. ...7478 simdaler. Det är inte så långt kvar till... okej. Okay. Det är inte så långt kvar till 12 000. Jag gillar att han tar sjövägen hem. Okej. Okay. Ja, trötta människor. Det är verkligen läggdags snart. Aha. Älskar att hon äter med cyklopet på. Vad är schmezzel? Så, Anna Varg tar hand om tvätten som Amelia påbörjade dagen innan. Och sen kan det vara läge att ta en dusch kanske. Så vi tar en liten fundersam dusch kanske så kan hon rätta läxor sen. Amelia sover lite längre. De hade inte det här lila snäckskalet sen innan så jag har lagt det här. Det var ganska stort. Fint. Det där ser ut som en varm klädsel för den här dagen. Hon får byta till någonting lite lättare sen. Trevligt. Och hon har fortfarande inte vaknat. Herregud. Det är dags för henne att äta frukost sen också. Hon kan käka lite rester bara, vad det nu kan bli. Och sen så kan det nog vara läge för en hemmadag idag. Jobba lite grann på logisk färdighet och så vidare. Hon vill slumra till när du slappar i en vilstol eller flytande vilstol. Och det kan ju vara läge att göra det här ute i vilstolarna så behöver jag inte köpa någon flytande madrass. Anna, var jag färdig med det där? Nej, 25%. Hon ska också nå färdighetsnivå 2 i forskning och debatt. Hon kan öva på debatt i en spegel till exempel för att uppnå det. Så det kan hon få göra här inne när hon är klar med läxrättningen. Jag beslöt mig faktiskt för att investera i ett bukettbindarbord här. Se om vi kan tjäna igen de pengarna lite snabbt genom att börja binda buketter. Och då kan det också vara läge att kanske så småningom köpa lite fler planteringslådor och odla fler olika sorters blommor. Så det tänkte jag att jag skulle undersöka. Nivå 2. Vad fick hon för fördelar av det förresten? Hon kan läsa ut böcker snabbare och även debattera ett ämne med andra simmar vid ett podiumpar. Trevligt, trevligt. Jag vill att hon ska skörda dahlior. Så kan vi testa att göra en bukett med dahlior sen. Jaha, det var lite andra alternativ här. Jag tror hon skulle kunna använda det hon faktiskt har. Men vi tar lite sommarmorgon då. Oj! Lite allergi. Oj vad hon strösslar på magiska grejer här. Kolla där. Lägg till vas. Höstvas, grönvas, genomskinlig vas. Det är Navajs första bukett. Den här liksom arbetsvasen, den gröna, ser väldigt märklig ut. Men de blir säkert finare om man byter vas. Och sen undrar vad hon kan sälja den här för då. För 45 simdaler. Mm. Det är väl bäst att vi tar en bild av det där så vi kan minnas efteråt hur det såg ut.
Jag vet inte om ni minns det, men Navaj hade ju en kompis när hon flyttade in här som var utanför familjen, och det är den här som heter Leila. Så jag tänker att hon kan bjuda in henne och hänga lite grann. Det känns lite tyst, så jag tror vi sätter på lite musik. Jag tänker att de ska lyssna på lite öradio eller vad det heter. Där ja. Och så kan hon berätta ett skämt om aporna. Vad är så obekväm och lite ledsen ut. Så hon ska få hänga lite grann. Diskutera världsfred. Hon diskuterar argt humör, för Laila är tydligen arg. Och här kan vi ta och sälja lite. Hon plockar inte undan sin disk efter sig, Amelia inte. Nej, ingen blind date, tack. Det är bra. Hon kan få slappna av här i vilstolen, så får vi se om hon kommer slumra till eller inte. Hon är inte så trött, men... Filma naturdokumentär, gud vad roligt! Wow, det måste vi göra. Det kanske vi kan ägna oss åt dagen efter och se hur det går. Gud vad spännande. Jag ska fråga om Laila är en sjöjungfru. Jag har fortfarande inte listat ut hur man tar reda på det. Oj, han åkte väldigt nära. Sjöjungfru, hur kom du på det? Jag vet fortfarande inte vad det betyder heller. Jag gillar att hon bara sitter där. Har inte hälsat på hennes kompis eller någonting. Nej, det blev inget slumrande där. Vi får se om det går bättre när hon är lite tröttare. Abshani, Pinaru, Blafrabla. Så, nu är Amelia redo att hälsa här. Oartigt. Men nu så, bättre sent än aldrig. Så, vi fortsätter här att jobba lite grann på de saker som så småningom kan ge kanske lite mer pengar också än vad det gör just nu. Så länge färdigheterna är ganska låga så får vi nöja oss med lite pengar. Skulle verkligen vilja köpa en bättre spis också, men den här får duga så länge. Jag måste prioritera den där forskningsmaskinen. Åh, vad fint! Alltså, hon målar en massa målningar som jag aldrig har sett tidigare. Den här har jag inte heller sett. Så fin! Vad roligt, den passar ju inte in i det här huset riktigt. Skulle jag inte säga. Så att den kan vi sälja då, för 215 simdaler. Så, skoj. Är buketten klar? Då tar vi och byter vas på den. Kan man sälja på ett roligare sätt än så här? I don't know. Jag tror faktiskt att vi tar och går och lägger oss ganska tidigt idag. Som Navaj har varit på lite dåligt humör så kanske hon mår bättre av en massage. Babna ut. Arva. Söta. Och så kan de myspysa så somnar de förhoppningsvis efteråt. Nej, men Elia klev upp. Hon var inte tillräckligt trött hon. Så ja, gå och tvätta händerna nu. kan se om hon kan slappna av här igen då, och om hon kommer uppnå sin ambitionsnivå här. Slumra till när du slappnar av. Jajamän, hon har klarat strandinventarie. Ambition avklarat.
Amelia har genomfört en avslappningsresa och funnit sig själv. Så som vågorna slipar sandkornen på stranden, så mjukar strandlivet upp stressade simmar. Bönen egenskap, avspänd. Amelia har blivit så avspänd att hon aldrig kommer att bli spänd igen. Woho! Vi ska välja en ny ambition. Vad roligt. Vi ska inte ha någon av platsambitionerna. Det är någonting som är klart. Nu ska vi se. Det hade ju varit roligt med någonting som har med naturen att göra. Elixir. Jaha, just det, det är det. Nej, det ska vi inte hålla på med. Odla växter och bli en trädgårdsexpert. Det ligger henne ganska nära om hjärtat. Mm, jag tror vi tar frilansbotaniker faktiskt. Den kommer hon kunna uppnå ganska fort om vi ska vara sån. Men nu är hon i alla fall trött och kan gå och lägga sig. Navai ska påbörja dagen med ett litet citrusbad här i deras nya badrum. Hon kanske ska lära en student online också om någonting. Vad kul. Kommunikation. Ja, varför inte? Göra lite extra arbete som lärarassistent innan hon åker till jobbet. För hon har jobb idag eftersom det är måndag. Så jag tänker att hon ska få åka iväg till jobbet och sköta det själv. Du ska gå till jobbet 8:00 och hon kan tömma och lägga undan tvätten också förhoppningsvis innan dess. Kanske. Kanske inte. Amelia får ta hand om det då. Hej då! Lycka till på jobbet! Nu fick vi räkningar för över 1000 simdaler, så vi kommer backa lite grann på de här pengarna som vi har dragit in de senaste dagarna. En av mina kompisar hörde talas om hur fantastisk du är och vill gärna träffa dig. Ja, du är ju hennes pappa, så det är kanske inte så konstigt att du har sagt det. Just saying. Men om hon äter frukosten här och betalar de här räkningarna på 1500, nästan 1600 simdaler, så kan hon sticka iväg till Moa Pelam sen och jobba lite grann. Vi ska undersöka havets djur här lite grann. Vid den här bojen, tänker jag. Det är ännu en vacker dag. Det är inte många dåliga väder på den här ön, inte. Alltid vackert och härligt. Amelia såg bara vatten här. Och hon lyckades inte göra det där heller. Åh, så hopplöst. Hon lyckades samla in några viktiga forskningsdata i alla fall. Vi kan väl söka efter lite sopor och snäckskal när vi ändå är här också. Och så säljer vi det här. Vad får man om man säljer det till forskningscenter? Ingenting nu. Men säljer man det till den där kanalen så får man 340 simdaler. Så det är väl det man ska satsa på helt enkelt. Navai har dragit in 256 simdaler. Hon tjänar lite mindre än Amelia hon. Hon kan bygga upp sin... vad var det där för färdigheter då? Jag tänkte att hon kunde bygga på sin debattfärdighet. Men hon kan väl få sköta trädgården då, så kanske hon får lite trädgårdsfärdighet. Och under tiden så seglar Amelia runt på kanoten. Hon ser lite uttråkad ut. Det ser inte ut som en så skön arbetsställning det där. Man sitter liksom krummad framåt med armen riktad bakåt i en vinkel för att styra kanoten. Det ser extremt obekvämt ut. Oj, oj, vad tjusigt. Oj! Jag tänkte ta en bild på henne, men hon stack iväg. Nu då?
Nice. Och inte lyckades hon uppfylla den där heller. Det är fullständigt hopplöst alltså. Just det, hon skulle ju filma en naturdokumentär. Det hade jag helt glömt bort. Vad gör hon då? Hon sitter och spelar lite schack. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag ställde ju en fråga för ett par avsnitt sedan. Som alla som svarade på den frågan svarade ja, tror jag. Så jag tänkte att det kanske kan vara läge att adoptera en hund till den här familjen. Och de kan ju få gå och lägga sig nu, så kan de ta hand om det morgonen därpå, tänker jag. Så, bra. Ska du äta lite igen? Gör det. Båda är hungriga. Väldigt sen middag. Vad har hon för mål idag då? Rätta läxor, det är liksom varje dag precis som att göra läxor när man är barn. Navaj har gått och lagt sig och Amelia ska ta en dusch och gå på toaletten. Kan hoppa in i hennes huvud här. Ja, lilla badrummet. Så ser det ut. Vad bra att hon inte ser sig själv utan bara sin plumbob. Ding, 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 ding. Jag älskar den här funktionen att kliva in i simmarnas huvud. Oj, oj, oj. Navaj ska få arbeta hemifrån idag. Hon ska lära en student online och genomföra forskning. Och genomföra forskningen kan hon inte göra ännu. Men så småningom så. Har vi någon tvätt som kan tvättas kanske? Hon har bytt till en enkel sommarklänning och nu ska hon få lära en student online. Det vill säga det som vi pysslade med dagen innan också. Så vi går in här och fortsätter att lära om kommunikation. Jag tycker jag passar henne väldigt bra. Jag tror tvätten är klar så hon kan flytta den. Amelia kan flytta den direkt. Skulle behöva rensa luddfilter och torka tvätt. Så kan hon äta sen. Skulle behöva köpa en torkställning istället för att torktumla allting. Nu gör vi det. Nu adopterar vi en hund. Åh, vad spännande! Gud! Hur ska man kunna välja? Det här är jättesvårt. Den här ser ju extremt rolig ut. Vad är det för någonting? Bubbles. Åh, kolla, den är vindögd. En isländsk fårhund. Vuxen. Vill du ha en valp eller en vuxen hund? Jag har ingen aning. Nej, men hon ser för rolig ut, Lilly. Kan man ta hit båda? Jag har ingen aning. Jag har aldrig adopterat en hund i spelet förut. Hej, hej! Åh! Hej! Nej, men... Oh my god! Ursäkta? Nej, men vad är det här? Vad är det här? Den hoppar upp för trappan. Här kommer den, här kommer den. Knallblå ögon, vad söt. Nej men gud, det här är det sjukaste. Kolla på den! Oh my god! Lär känna. Klappa.
Erbjud vänskap. Nej men alltså. Det ser så roligt ut. Det här är det sjukaste. Är det tjuva? Gå och hälsa på den här också då. Ja, men du. Och den är så söt. Vad söt. Lily är lekfull. Oj, den morrar lite grann och sådär. Det är kanske inte så trevligt. Bemba? Alltså, titta! Det här är det gulligaste. Alltså, så gulligt. Jag tror det är avgjort. Visa upp gullighet. Gorpina musti. Okej, den får det bli. Vi adopterar den. 200 simdaler. Den är så söt. Hon får äta Lily. Så roligt! Då avslutar vi adoptionsutvärderingen då. Gud vad härligt, titta på den! Så söt! Nu får vi hoppas att inte Lille kommer bugga en massa. Nu får jag dåligt samvete gentemot den här trötta gamla Bubbles som går här och är sorgsen. Över att den inte blev adopterad. Hon ska prata med Lily. Lära känna henne. Erbjuda vänskap. Vad kul! Här är Lily. Så det ska bli väldigt intressant att se hur hon kommer se ut när hon blir stor. Okej. Okay. Spela lite schack du. Och här behöver vi spraya lite skadedjur. Roligt! Då är det dags att avsluta det här avsnittet här tror jag och vi fortsätter nästa gång. Fortsätt kommentera och gilla och följa och allt vad ni gör så ses vi snart igen. Ha det bra! Hej då!